Jag hade tagit några supar och var på väg över en kyrkogård. Jag funderade över allting, varför luften var så kall och hård. Men från djupet av den djupa steg en kvinna plötsligt fram. Solen brann, vinden vin och vattnet bara rann. Hon var levande och hon var fin, lika röd som ett farligt vin. Roger McQueen, levande och